Vad ska du köpa för något? Jag ska ta en churros. Vad är churros? Mamma, titta vad jag hittade! Oj, en peng! Vad tyckte du Karolina? Nej men alltså, jag tyckte det var skitnice. Kul att kolla på folk, för det var många. Det var här Karolina. Åh nej! Du missade. Jag missade, vi kör runt igen, vi kör runt. Det är inte vanligt, jag kör alltid runt i rondeller ett extra varv. För att jag tycker det är så jävla kul att köra. I alla fall, jag tyckte det var jävligt nice. Alicia hittade ett par skitcoola boots. Din mamma hittade ju en skitcool jacka, som var verkligen henne. Adele hittade någonting. Och jag hittade en väska. Adele hittade en väska och jag hittade ett coolt linne till Victor. Men till mamma Sita, miente, nischt. Nu ska vi till Salinas, en annan strand, och käka lite. Och vi har taklucka på bilen. Det visste vi inte. Wow. Jävla vilket vad ska man säga, pangköp det här var. Oj, är du en liten piggy piggy? Ja, som en näsan kanske den stannar så är den. Nej. Säker? Alltså vilket jävla hav. Så jävla beautiful. Hej snygging, vad dricker du då? Mm. Ibiza öl. Ibiza öl, precis. Sina iPads nu. Nu har vi precis kommit hem och alla är lite trötta efter en jäkligt lång och fantastisk dag. Först powerwalk, sen hade vi en liten strandstund, sen marknad med min coola kompis Linda och hennes barn och sen lite strand till och så nu är vi hemma. Har vi haft en bra dag tjejer? Vet ni, efter en sån här lång dag så är det faktiskt okej att låta barn dyka ner i sina iPads och bara liksom njuta av det. Kul att du tittade. Ja, det kommer mer videos här allt eftersom. Ja, vi ses snart igen.